Ja, nu ska vi göra ett besök här i gamla gemenstudion som före detta hette Kasa och var biograf. Då går vi in. Mycket folk. Ja, just det. Här har vi alla möjliga kändisar som har spelat in genom åren. Vi har nu blivit bjudna på kaffe av självaste Anders Bagge. Och det var väl en mycket trevlig inledning på det hela då, va? Men vi ska väl gå upp så ska vi ha lite information både om det som har varit och det som är nu. Här kan man välja färg på strätt och kasten. Golvet gick ju åt det hållet. Ja, så att, okay. Där var duken. Okay. Och så maskinrummet upp. Ah, ja, där. Och den trappan är tillbaka sen några år tillbaka. Ja. Så att under golvet så är det fortfarande 1,5 meter ner. Ah. Och där borta så går det i. Jaha, okej. Okay. Återigen välkomna till det här eventet och det är ju tacknämligt att man får besöka sin barndoms gamla biograf, fast det är ju skepnad. Den är säkert mer spännande nu än när jag var barn och gick på några enstaka matinéer. Det här var ju biograf Kasa. Då, som öppnade 1939 i september och det står i Svenska Dagbladet om öppningen av den här biografen då. Och det var ju att man öppnade en biograf som fick 460 platser då, ja, det var väl ganska hyggligt stort då för att vara en förortsbiograf. Flera av oss minns ju de gamla förortsbiograferna, den första här ute i trakterna då. Vi ska komma ihåg att Hammarbyhöjden tillhör ju Enskilda församling där det här öppnade. Den första bion som öppnade i våra trakter var Enskede bio. Det ritade redan 1912. Oj, det var tid. Sen kom en någon som har varit på Enskede bio. Kanske. Ja. Har ni varit på Enskede kvarn då? Ja. Den öppnade 1926 och lades ner sedan 1962. Ja, vi har ju alla våra biominnen då, av olika slag, mer eller mindre speciella. Jag som växte upp här i Björkhagen minns när jag och min första flickvän, Birgitta från Björkhagen, hon var klasskamrat också. Vi åkte in till stan och redan då ville jag framstå som en intellektuell gigant, så att vi var på en Fellini-film och såg den då nyutkomna 8,5. Oj! Det var alltså 1963 det här, vill jag minnas då. Och jag försökte väl i kaffet efteråt, försökte mig på några
tror inte det gick hem så mycket. Och själv begrep jag egentligen ingenting. Men ja, det var ju trevligt att träffas. Störst behållningen hade som vanligt av att hångla med varandra. Ja, detta var alltså biografen Kasa öppnad 1939. Och det var en förortsbiograf och det fanns en kedja som hette Cameo-biograferna. Och det var 6 biografer runt om i närförort och innerstan. Mona, Saba med flera hette de då. De som är cineastiskt historiskt intresserade har ett rikt material att ta del av. Jag tror förortsrepertoaren var inte så mycket Ingmar Bergman-filmer direkt, utan det var Ryttare i blått och Åsa-Lisa. Om det var Ingmar Bergman så var det nog Sommaren med Monica. Det var lite spännande att se för oss som gillade Harriet Anderssons utseende då på den tiden. Och så att det var nog en repertoar anpassad för, som man trodde, liksom kassan och förortspubliken då. Och den här biografen drevs ju då ända till 1965. Under slutet av 50-talet så kom ju televisionen. Och massvis av biografer fick döden under den epoken. Och så denna bio Kasa då, som den hette. Här visades ju också matinéer och jag kommer mycket väl ihåg, jag var väl i 10-11 års ålder, det var när tunnelbanan började gå från Björkhagen hit som jag tog mig hit. Och det var oftast en lång kö med ungar som stod ända bort till gångbron där och väntade på att bli insläppta. Och det finns vittnesmål, det finns en hel sida som heter Vi som bodde i Enskede på nätet om ni vill titta efter. Därför finns det många vittnesmål om hur det var med den här bion på sin tid. En minns till och med att det kostade 25 öre att få en biljett till matinén här. Själv minns jag nog från slutet av 50-talet att det kostade 1 krona. Men det finns uppgifter om 65 öre och allt möjligt sånt här. Ja, bion gick i alla fall i graven i juni 1965. Det vet man bestämt för att någon har kartlagt bioannonserna. Och den sista bioannonsen var i 10 juni 65. Då spelade man endast det tappra, gjord av och med Frank Sinatra då, som krigshjälte. Och det var ju den typen av filmer som man kunde se på de här förortsbiograferna. Som barn så såg man ju matinéer och det var ju Zorro, det var Robin Hood och det var Kapten Blod och det var piratäventyr och allt möjligt annat. Själv minns jag att jag tyckte filmen var tråkig ända tills på slutet. Då började man bekämpa bovarna och så stod man ner från en lastbrygga ner i säckar och knöt om. Och då tände publiken. Då satt alla 460 ungar och stampade gemensamt i golvet liksom och hejade. Det var som en spännande fotbollsmatch då, det hela. Ja, jag ska
ska inte bli så mycket mer långrandig än så här, för att Dion gick i graven i juni 65 och sen så dök upp en annons att man sålde stolarna här. Det lär finnas två stolar kvar från Dion. Vi har ganska många, jag tror vi har 10 barn. Ja. Ja, det är för att de bjöds ut till försäljning, nämligen de här gamla biostolarna, så att det fanns en annons i tidningen att man kunde åka och hämta dem. De står här länge och skyller mig. Sen efter 65 så har jag en uppgift om att det finns en artikel i den här Söderort Hammarby Skarpnäck direkt. Som jag har några år på nacken. Den går också att leta upp på nätet då. Då stod det att det skulle vara ett sånt här rollerblade disco här då. Va? Det är klart, hade man skiftat undan stolarna och hade ett stort golv. Alltså, vi befinner oss en bit upp. Det var ju, från entrén var det ju ner en stor biografsalong. Va? De här runda fönstren som ni ser fortfarande på byggnaden, de var ju projektorrum på sin tid. Ni kan se dem mer från utsidan bara. De är ju karaktäristiska för den här byggnaden. Men det här rollerblade diskot, det har jag försökt undersöka om det fanns eller inte. Och det vet jag inte faktiskt. Det är en uppgift som förekommer, men jag tror inte att de blev särskilt långvariga här, utan sen när lokalerna var tomma så har jag uppgift om att EMI, alltså den stora brittiska, vad heter de, Electric Music Industries, flyttade in med studio här och drev den ganska länge då, och i samma artikel i direkt då, så finns en lång uppräkning över alla som har spelat in här då, va? Och det är ingen känd svensk artist eller nästan ingen utländsk heller som har varit i Sverige som saknas på den listan. Det är en jättelång lista. Men innan jag lämnar ordet över till Willem som berättar om nuvarande verksamhet och kanske lite mer om studion och så vidare, så undrar jag, har ni några frågor om det här just det? Hur såg det ut här när det var film? Ja, då gick man alltså där vi kom in då, genom, där var ju en foyer liksom då, va? Du tänker dig en biograffoyer som gav utrymme för en biljettkassa och att folk kunde röra sig med toaletter och etc. Och så gick man in på MC sidor då, vänster och höger parkett. Och det var ju en stor yta som täckte hela resten av kåken då, så var ju filmduken längst fram längst bort ur väggen där. Men var det någon balkong? Jag minns inte jag. Nej. Ja, jag gick i alla fall in med alla andra ungar och vi tjuvades in på den här parketten med 460 platser. Kommer det här läggas ner eller? Det kanske du berättar om? Ja, jag kan berätta lite om det. Får jag fråga, satt man på golvet eller var det upphöjt? Nej, det var upphöjt, så det är snedgolv och det snedgolvet finns fortfarande kvar under här. Så att längst bort mot den ytterväggen så är det 1,5-2 meter ner till det slutande golvet som fortsätter upp hela vägen hit ungefär. Så det här golvet är nytt nu som du ser? Ja, exakt. Okay. Eller nytt, det har sedan 69, det mesta här är ju liksom omgjort för ett helt annat ändamål. Ni ser ju inga direkta spår av bion här. Du ville fråga någonting där bak. Ja, nej, jag bara tänkte på det.
Min minnesbild är att det var en ganska brant lutning alltså. Ja. Det måste ha varit stor skillnad med den högsta och högsta läckan. Ja, och den är inte, alltså, volymen är inte så stor så att genom att ha en gradängkonstruktion så där så fick man ju rum med fler stolar. Jag kan tillägga att maskinisten som körde den här bilen var i alla fall 63, han hette Nykrist. Ja. Mm. Jag kände honom så jag har varit uppe i det där rummet, maskinrummet då. Ja. Då fick jag min första gång med de här kolkärrorna. Sen började jag själv och köra på Europafilm. Jaha. Är lite extra sådär. Bland annat på Saga, men de hade de här moderna lamporna som kunde explodera. Är det fler än du och jag som har varit här på när det var bio? Mm. Oj! Mm. Det är ju framgång här. Sen var det en lärling under honom. Vart maskinist själv. Har ni någonting ni vill berätta utöver det som ni har berättat? Någon speciell minnespel? Ja, alltså det var ju väldigt kul för att det var ett väldigt oväsen. Ja. När alla kom in så vek man biljetten och rev och blåste så här. Precis. Vissnade ljud av Guds like så att säga hela biografen. Ja, och mycket oväsen innan filmen började. Och i den här så att säga sidan jag hänvisar till, vi som bor i Enskede, rubriken är vad hände med vår gamla kvartersbio, så finns det ett antal sådana här vittnesmål om visslingar och golvstamp och långa köer och ja, det var ett liv och kiv bland ungarna här. Och själv gick jag aldrig på vuxenbio här. Ni hörde ju att jag skulle se Fellini-filmer på den i ett backpack-studio, det hette väl så efter. Lite grann, ja. Ja, det är rätt då, va. Backpack är ju också en säckpipa. Ja. Precis, men med lite annat fall. Ja, ja. Ja, varsågod, Wille. Jag heter då Wille och jag är studiechef här och ljudtekniker. Jag har jobbat här sedan 2009, så det är drygt 10 år. Och det var lite frågor om lokaler, så jag kan bara jättesnabbt berätta det först, liksom vad som är tillbyggt och liksom lite grann vilken ordning, för att det var ju sagt från början snegolv. Kan du prata lite högre? Ja, oh, förlåt! Ah, från början så var det ju som sagt snegolv under här. Så kom det in plantgolv när det blev Rollerblades disco. Det har jag heller inte hittat några direkta uppgifter om, men däremot har jag hört lite vittnesmål om folk som har varit här. Sen när det byggdes till studio 69 så var ju då EMI, som är samma bolag som Abbey Road i London, som det är säkert någon här som har hört som Beatles. Den studion är ju väldigt känd och blev ju väldigt känd genom det albumet som heter Abbey Road. Och när det började tillverka så mycket musik i Sverige och det var mycket svenska producenter, svenska artister och låtskrivare, så behövde man ha en studio här också. Och då var ju den här lokalen helt perfekt för det. Så då var de över från Englandskontoret och kom hit och sköt med pistolskott och slog i flanker och för att mäta akustiken, så kommer det här funka att ha en studio i? Och det visade sig vara helt optimalt för det. Och det man började bygga då var kontrollrummet, som då såg lite annorlunda ut, men ungefär det är samma storlek på rummet. Så innan det så fortsatte ju biografstolarna hela vägen in till den ytterväggen. Fasaden är kulmärkt, vilket innebär att man får inte göra några förändringar för att det ska kunna återställas till biograf. Så att alla installationer måste vara gå att ta bort, helt enkelt. Och när man genom liksom, vad ska man säga, den tekniska utvecklingen, gitarrförstärkare, basförstärkare, saker och ting låter och läcker, när man inte längre bara spelar in orkestrar som där allting ska låta som ett stort instrument, så behöver man isolera de olika ljuden. Eller om man har en orkester tillsammans med en sångare, då bygger man till de här rummen. Och de har varit i lite olika grader. Man började med det i det större rummet, men då var det lite mindre. Så byggde man ut det och så byggde man till det på sidan. Det var, jag har byggt mellan någon gång mitten 70-talet fram till 80.
sen dess har jag inte flyttat av. Sen bestämde sig Emi när skiftutställningen blev dåligt runt 2000 att göra sig av med sina studier. Så då drar jag alla studier som är där, bland annat den här då, till en privat aktör. Eller till en början så han som var studiechef då köpte studion av Emi och drev den själv i ett år under namnet Rome. Sen sålde han det till ett bolag som heter Cosmos. Och de låg här väldigt länge, i 10 år ungefär. Från 2000 fram till 2011. Han byggde till de rummen som ni ser här. Eftersom att, igen då med teknikens utveckling, när folk egentligen inte, när man skapar musik och spelar in musik så behöver man inte på samma sätt en studio idag. Inte för modern musik i alla fall. Utan man sitter och jobbar mycket i datorn och jobbar mycket för sig själv. Så för att kunna försörja den, kan man kalla det för riktiga studieverksamheten, alltså rummet vi sitter i nu, så behöver man ha någonting mer som genererar. Och då bygger man till de här 7 produktionsrummen. Och i de rummen har gjorts allting från Swedish House Mafia, som är ganska moderna. Och mycket amerikanska tv-produktioner och hur mycket som helst gjort det. Massa Melodifestivalvinnare och sådär. Det är lite om byggnationerna i lokalen sådär. Så de senaste 10 åren så har vi egentligen inte gjort speciellt mycket alls vad gäller väggar och sånt, utan mera renovering. Vi har lagt om allt golv, vi har tapeter, vi har målat om, vi har fått upp och även uppdaterat all teknisk utrustning eftersom det går ju jättefort. Och det är bland annat, jag tycker att alla ska ta ett par in i kontrollrummet sen och titta. För det, man har ju ett stort mixerbord med alla rattar. Och det är ju sånt som egentligen gammal teknik gör bättre än modern teknik. Så att även de nya grejerna har man kommit på att varför håller vi på att uppdatera och göra det modernt och digitalt när det är det gamla analoga som egentligen är bäst. Så att då har man börjat bygga moderna mixerbord men med gammal teknik. Och det är ett exempel på det som vi har nu som vi bytte ut för 3 år sedan. Från det mixerbordet som kom hit 83 så stod det här i nästan exakt 30 år fram tills vi bytte till ett likadant. Fast med vissa digitala funktioner. Istället för att det pratar med en bandspelare så pratar det med en dator. Men hela grunden i hur det är uppbyggt och hur tekniken ser ut är från 80-talet. Är det med rör och sådana grejer? Förstärkt? Nej, det är inte rör, det är transistor. Okay. Och det är väl egentligen alla, för att det blir väldigt dyrt och opraktiskt med rör. Mm. Och väldigt relevant. Men gitarrförstärkare och sådär är fortfarande rör. Tittar ni på film här? Jag ser en filmrulle där. Ja, men precis. Vi kom på det när studion firar ju 50 år i år som studio och huset firar 80 år. Och då hade vi ett 50-årsjubileum här som var lite uppmärksammat i media och vi försökte få det stort som möjligt. Och då kom vi på att men vi behöver ju liksom på något vis så ta tillbaka att det var ju bio. Så då kom vi på att men vi ordnar en bio. Även om den är i lite mindre skala, så det var ändå en skärm på 200 tum. Och sen med det här ganska stora ljudsystemet som får grannarna att klaga. Med en bashögtalare ni kan se där som är... Om man gasar på riktigt ordentligt så börjar liksom färgen i taket lossna. Det är bra tryck i det. Det finns en modellen på de högtalarna och även i alla studios är från ett speciellt märke. Som heter Genelec, som är en finsk tillverkare som bygger just studiemonitorer. Och de gör ett samarbete med så att de sponsrar oss, vilket är väldigt trevligt. Så att de skickar hit hela tiden deras nya grejer så att vi får testa och utvärdera och säga vad man kan göra ännu bättre. Och genom åren då, från EMI-tiden, då gjordes ju mycket, det var ju bland annat Roxette gjorde alla sina saker, Ulf Lundell. Huktor och Feeling. Så utav Sverige, eller man kan säga att svenska artister har genom tiderna haft 7 stycken låtar på Billboard nummer 1. 5 utav dem är gjorda här.
Det säger jag så mycket om. Ja, vi ska vara stolta över vårt område. Ja, verkligen. Kan du nämna någon titel på de som har legat alltså på de här? Det är Movie Star av Harpo, Hooked on a Feeling och sen Roxette har tre titlar. De är helt enorma. Och vi märkte när Marie tragiskt gick bort här i höstas, så blev vi kontaktade av hennes familj. Och de undrade eller ställde frågan om det var okej att det här blev hennes officiella minnesplats. För att hon spenderade så mycket tid här. Och det var väldigt rörande. Och, så då hade vi på utsidan, det var säkert några som såg det, med blommor. Och det kom folk hit från hela världen. Så folk flög in från Brasilien, från Israel, från några som bilade upp från Tyskland. Från hela världen i flera veckor. För att komma och skriva i boken och lägga en blomma. Så att de är enorma. Och sen på modernare tid så behöver man... under EMI-tiden så var det ju väldigt stängt. Det här var ju EMI:s hus. Så att det var bara EMI-artister. Så att under den perioden så var det ganska begränsat med vilka som fick komma in dit. Man kunde inte hyra studion hur som helst. När det sen blev privat, eller så har det inte EMI, då öppnades de dörrarna upp lite grann, men inte helt och hållet. Och det vi försöker göra nu är att öppna det helt. Alla ska kunna få komma in. Antingen så här som på studiobesök, eller att kunna hyra studion och spela in. Även om man jobbar med gangsterrap, eller pop, eller klassisk musik, eller jazz. Alla ska få vara här och jobba. Och det var lite häftigt för ett halvår sedan ungefär så spelade jag in Bo Kaspers senaste album i det här rummet. Samtidigt som vi nere i studion hade gangsterrappare. Och det, i de rummen gjordes låtar till Eurovision. Det är en ganska rolig kontrast. Och alla sitter där till lunch tillsammans. Det är ett väldigt häftigt hus med alla... Ja. Passar akustiken på de här olika musikslagen som du nämner? Ja och nej kan man säga. Det beror lite på vad man gör. Mycket modern musik, datormusik, då behöver man ingen akustik. Nej. För då är man i datorn. Ja. Utan det man gör är att spela in sång. Och det gör man oftast i mindre rum, i nästan alla genres. Men jag tänker liksom akustiska instrument i en klassisk liten orkester eller så. Ja, exakt. Då passar ju det här jättebra. Vi är fruktansvärt mycket stråk. Så att om man hör en modern, hyfsat modern låt på radio och det är stråk så har vi förmodligen spelat in det. Sen vi började spela in stråk 2014 har vi gjort lite drygt 1500 låtar. Oj. Så varje månad så kommer det hit, nästan en söndag varje månad, så har vi en orkester på 30 man. Och så är det en kille som heter Erik som dirigerar och skriver arrangemang. Och det är till alla världsartister, till Lady Gaga, till Eurovision, till allt. Till filmer, till datorspel. Han har kommit på ett koncept där för att hålla ner kostnaderna. För det är så fruktansvärt dyrt att spela in orkester. För varje musiker ska jag ha betalt. Och studion, och arrangören, och dirigenten, och jag. Och sådär. Så att det blir så fruktansvärt dyrt så att då kommer man på det. Men om man lägger den pengen, musikerna sitter ju där, studion är här, alla är på plats. Då gör man många låtar. Så att då gör vi 15 låtar på en dag. Och då är man ju 15 olika produktioner som delar på en fast kostnad. Så det gör väldigt priseffektivt. Och det, vilket då är roligt, för det gör ju att den typen av instrument och den typen av tänk kommer tillbaka i modern musik som annars inte hade kunnat få plats för att det är för dyrt. Och nu ska allting ska gå snabbt, det ska vara billigt och det ska dra in jättemycket pengar. Så vi gjorde ju på Aviciis skiva, så gjorde vi på hälften av de låtarna så var det stråk som vi gjorde här. Och det hade aldrig kunnat hända om man inte hade gjort det på det sättet. Så det är roligt, för jag är förespråkare för riktiga instrument. Jag är själv jazzmusiker och spelat en årsax. Ja, det jag tänkte fråga, spelas det in någon jazz nu för tiden här? Ja, inte jättemycket. I och med att musiker är ganska töntiga. För att man vill vara där den man tycker är häftig har varit. Och lite så, där ens förebild har varit. Och i och med att det här var EMI, som inte hade jättemycket jazzakter även om det fanns. Det var mest pop. Vilket har gjort att den här studion har blivit väldigt poppig.
Medan det finns andra studier som till exempel Atlantis, eller Metronom som den heter då. Där var det mycket jazzakter. Så det, därför gör det att när de här moderna jazzmusikerna tittar på sina idoler, vart spelade de in? Har de spelat inte där? Då går de dit. Men vi gör absolut jazz. Jag har gjort en hel del stor... Kasper känner inte sina pop. Nej, det är inte... Nej. Lite är det på man jämför med. Men det är inte jättemycket om man tänker klassisk kvartett, jazzkvartett och sånt där. Det gör vi absolut, men inte lika mycket som annat. Tack. Du nuddade vid din bakgrund alldeles nyss. Jag tror att folk här är lite intresserade. Hur kom du hit? Vad har du för bakgrund? Ja, just det. Jag har alltid hållit på musik. Min pappa spelar hammondorgel. Så vi satt och jammade, jag spelade trummor, så jammade vi hemma varje dag. Det tyckte jag var kul. Och då ville jag ju hålla på med musik. Så då gick jag i grundskolan i motsvarande Adolf Fredriks musikklasser, men ute i Täby. Täby musikklasser. Då sjöng kör. Det var roligt. Då började jag spela saxofon. När det var dags för gymnasiet så var det precis nere i Hammarby Sjöstad här, Kulturama. Som under några väldigt få år hade storbandslinjen. Så då i tre års tid så spelade vi storbandsjazz fem dagar i veckan. Åkte på turnéer och jazzfestivaler och sådär. Och under den tiden så började jag även spela i ett popband. Men som saxofonist. Och efter vi kände att vi ville spela in våra låtar. För vi repade och repade, var ute och spelade, men vi visste inte hur det lät. Så ville vi spela in. Och då kunde vi få hyra den lilla studion där nere ganska billigt. För vi hade inget skivbolag, vi hade bara våran veckopeng liksom. Så då fick vi hyra den studion billigt. Men vi hade inte råd med någon som skruvade och någon tekniker. Och vi fick lära oss själva. Och jag var den som var först på plats. Och blev visad hinken med mikrofoner och där laken. Varsågod. Ja, okej. Okay. Men jag på något vis så fattade, ja men den ser ut att få plats. Så provade vi. Och det funkade ganska bra och jag tyckte att det här var jätteroligt. Så att jag var den som skötte inspelningen. Och så kom jag tillbaka och gjorde det här 2-3 gånger. Och sen ringde studieägaren till mig helt plötsligt och bara, visst kan du lilla studion? Ja, lite sådär. Nej, för det är ett band precis som er. De har inte råd med någon tekniker, så att om du vill så kan du få jobba med dem. Det är fredag till söndag och de kommer jobba dygnet runt. Och du får ingenting betalt. Ja, det är sant! Ja, gärna! Så då fick jag göra det ett par gånger. Och då upptäckte jag att det är mycket roligare, jag brukar säga på den sidan av glaset, det är en glasruta emellan, att vara där inne och skruva på rattarna och liksom bestämma hur det ska låta. Då började jag plugga på SAE som ligger ute i Solna, School of Audio Engineering. Och där gick jag några månader fram tills att ägaren här igen ringde och undrade om jag ville börja här och koka kaffe och tvätta kablar och städa hela tiden och vara lite behjälplig. Utan betalt. Ja, absolut! Så då gjorde jag det ett tag. Och när han som var då hade min nuvarande roll slutade efter ungefär ett halvår. Så, och även ägaren flyttade till USA. Så var jag här ganska grön, jag hade pluggat, jag visste ungefär vad jag gjorde, men jag var här helt själv. Med liksom skarpa bokningar och riktiga band som kommer in. Och då kom jag på ett litet trick, för att man kan ju inte då säga när hon kommer hit och betalar fullpris så kan man ju inte säga såhär, jag vet inte riktigt vad jag gör. Så då ringde jag till dem och sa att om ni kan komma in 2 dagar tidigare och lämna era saker så kan jag rigga upp allting så det är färdigt när det kommer. De tyckte det var jättepraktiskt, att de skickade bara hit grejerna. Och då kunde jag ringa upp till mina kompisar som spelade. För att då se till att allting låter jättebra. Så då hade jag istället för, som man normalt har på en inspelning, kanske en timme på sig för att låta jättebra. Så hade jag 2-3 dagar. Och mina kompisar tyckte det var skitkul att spela in i en studio. Så det var liksom win-win åt alla. Men sen har man ju lärt sig hur man ska göra, så att jag behöver inte göra så länge. Men det var ett litet sätt att liksom, ja, mörka. Fake it till you make it. Och nu får du betala. Ja! Det är 12 lägenheter. Det fanns ett försök om att ombilda. Men det förstod, vi är för stor andel på fastigheten för att det ska kunna gå och göra det. Vad är det för dem? Vi är hembygdsföreningen nu. Och speciellt efter det här besöket. Så visserligen är vi ju ingen opinionsorganisation direkt, men du kan räkna med att många av oss veteraner här i det lokala området
sida. Ja, det ska vi veta. Det här är ju en, som jag ser det då, även om den gamla bion kan ha ett visst nostalgisk skimmer över sig, så är ju det här en mycket värdefull verksamhet både för området och för landet och för världen, skulle jag vilja påstå. Det är ju lite kulturarv tycker jag med Söderort. Ja, visst. Ja, får jag fråga så? Kärriolstudion, den är ju ganska stor. Har de sina, vad heter det, musiker som jobbar för dem, eller jobbar de på samma sätt som ni gör? Eller konkurrens? De finns inte längre på det sättet. Kärriol fanns fram till någon mer helt 2005. De jobbar ju med, men de som kommer därifrån, till exempel Anders Bagge, Max Martin, de sitter ju mer sådana rum, så att det är inte så mycket inspelning på det viset. Och det som är lite lustigt med musikbranschen är att alla våra konkurrenter är våra bästa samarbetspartners. Så att man jobbar ju med alla, så att man är ju konkurrenter, men man kan jobba tillsammans på någonting. Eller så här, så att man jobbar, det är inte så mycket konkurrens på det viset. Men så svar på din fråga så är det inte konkurrenter. Studion finns kvar och heter nu Roxy Records på Fridhemsplan. Men används inte lika mycket som studio, utan det är ett skivbolag som också har några stycken sådana rum. Så det är inte någon. Hur många är det? Ja, den som visste det. När jag började... Utan när jag började här så hette Studio Cosmos. Och sen var det en period som hette X-Level. Och i slutet på det så, när det var en ändring av ägarna för själva studion, där Anders Bagge tillkom. Och vi samarbetade dessutom med en skotte och en producent som heter Johan Röhr. Och då var det när så här, nu vi måste hitta på något nytt namn, och då kom det där fram. Så blev det så. Så det är lite grann en ordlek med Bagge och Bäffa och lite sådär. Du talar om ägarskap av studion, men egentligen tänker jag, är det inte bara handlar om ett hyreskontrakt? Jo, det, absolut. Det är två, men sen är ju studion ett bolag. Ja. Som vilket bolag som helst som har ägare. För vi har inventarier och det är ju pengar som rör sig. Ja. Så då är det ju ägare utav det bolaget. Ja, men själva grunden, det är att ni hyr... Fasaden hyr. Ja. Jag tänkte berätta en liten anekdot här. Vi får väl avrunda snart. Jag har ju någon slags hatkärlek eller olycklig kärlek till Ulf Lundell då, sedan gamla tider då, va? Och han började ju på egen hand på vinden på Södermalm, och började han snickrade ihop låtar då, va? Han hade en sån där gammal Tandberg-bandspelare då, rullbandspelare, och som han hade lyckats skrapa ihop pengar till. Det var ganska dyrt på den tiden, det vill jag minnas på, va? Och han tvekade länge till vilket bolag han skulle vända sig med sina demoband då. Till slut så lottade han fram att han skulle skicka dem på EMI då. Och Kjell Andersson är väl kanske fortfarande verksam i branschen. Kanske sådär. Han såg att här fanns ju någonting liksom då, va. Ulf Lundell har själv berättat när han kom till den här studion och spelade in sin första låt på hans debutskiva Varje måne från 76. Så den heter Jag går på promenaden, och den börjar med Norrköping är en jävla stad, och sen är det lite ösigt när han går på promenaden, och
han upplevde då när han kom hit och fick spela in i studio med band och musik och allting, så att då var det någonting helt annat för honom. Det blev nästan en aha-upplevelse, har han berättat, att han fick spela in sin låt. Och för vet ni ju att hans skivor och så vidare har ju blivit en framgångssaga genom livet. Men det var här det började alltså, för honom, precis som för många andra artister. Jag har ett tillägg till den historien. Han var här, det är lite roligt på det här stället eftersom väldigt många är här samtidigt, som jag nämnde förut. Han var här samtidigt med Trimmy Bumba. Och så stod de och rökte där ute. Och han stod och svor för att det är någon låt som skivbolaget vill att han ska göra som han inte tycker om. Och, eller han har skrivit den, men det här kände inte riktigt hans grej. Och frågade om inte de kunde prova att göra den. Och de provade och bara nej, så det var ingen som ville ha den här låten. Men den kom med på hans platta i alla fall. Och det var ju att det bästa ett annat. Vad heter låten då? Förlåt? Vad heter låten? Jag trivs bäst i öppna landskap. Jaha! Min bror har en tandberg också hemma, så att han hör jag med. Jonas, hur vanligt är det att man gör en ren studieinspelning och inte liksom mixar ihop allting? Jättevanligt. Det är det jag jobbar mest med. Så de som sitter där gör inte så mycket inspelningar. Jag som sitter där inne, det är inte bara det jag gör. Men sen har man har väldigt mycket möjligheter med en dator. Så att man jobbar väl egentligen på samma sätt som förut, men det går snabbare. För man, även om man spelar in på rullband så sitter man ju och klipper och ändrar och fixar och trixar. Men det tar väldigt mycket längre tid. Så att man gör i princip samma sak i datorn, men man kan göra väldigt mycket mer. Det försöker jag undvika så gott det går. Så att jättemycket över helt vanliga bara inspelningar. Absolut. Hur många kan spela in här samtidigt då? Antal personer? Alltså hur många olika inspelningar kan ha samtidigt? Alltså till exempel med en orkester, hur många personer? Nej, men jag tänkte hur många olika... Helt olika saker! Ja, det är väl egentligen för antal rum, så i det här rummet då är det ju en. Och hur många rum finns det liksom? Vi har 11. 11? Det känns ju inte alls så stort. Nej, så det är de här 7. Och så har vi 8 här. Och så har vi 2 stycken rum, nej, 1 rum där nere och sen 2 uppe på vinden. Jag har hört lite olika varianter där. Några säger att det kanske är ni som har varit här på bio kan svara på om ni känner igen taket. För jag vet inte, jag har hört olika om det. Ja, det är mycket möjligt. Du sa att det lät som vilken när ni har på spelning en visa film här. Att det dundrar i taket. Men det måste väl vara väldigt högt ljud när ni spelar in här också? Samtidigt, väl isolerat så inte normalt sett. Ja, men precis. Det är lite både och sen när... Det är inte så att det dallrar när man visar film, utan det var mer för att beskriva hur kraftigt systemet är så att det går. Ja, och ljudet, ja. Ja, exakt. Men när man spelar in så kan det absolut vara starkt, men det blir inte lika intensivt som när det kommer från en bashögtalare. Nej. Så att ett instrument, även om ett trumset kan låta mycket, så är det inte så mycket energi som faktiskt går ut. Samma sak med en stråkorkester eller gitarrspelare. Och sen så är det ju... egentligen så är det inte speciellt isolerat här. Utan vi har ju lite tur att grannhuset ligger, eller grannarna, är på andra sidan trapphuset. Så att det finns ingenting som är direkt, för där är ju, det är ju betongväggar. Så att det finns egentligen ingen direkt isolering. Men för att det ska bli bra akustik, vad har man då på vägen? Alltså? Mm. Det är lite blandat. Dels har man haft lite tur med måtten. Det var det jag upptäckte när de här och sköt och slog i plankor. Att liksom måtten på rummet gör att det blir inte, man kallar för stående vågor. Så att det är vissa frekvenser som sticker ut och tar över. Och det, så blir det också eftersom det är så pass stort. Det är mycket värre i ett litet rum.
Och sen så har man ju såklart taket som hjälper till. Och sen har man såna här paneler, hemmaplattolampor, som gör att ljudet går in men det kommer inte riktigt ut. Och det som kommer ut är, det är olika frekvenser, så att man sprider ut felen, kan man säga. Och sen även de här gråa plättarna ni ser på väggen, som gör, de ser små ut, men det gör väldigt, väldigt mycket för att just hålla tillbaka efterklangen. För det är det någon som har varit i Heron City, som är en galleria mot Kungens kurva, där om man går bredvid någon och ska prata så måste man nästan skrika, för ljudet bara försvinner. Det finns liksom ingen absorption där inne. Men det här rummet kan man ju nästan viska när någon sitter bredvid, och även om det finns lite klang så är det ändå ganska tajt och det är ganska dött. Och vilket är fördelaktigt i musik. Så det finns lite klang men inte jättebra. Är det fler frågor? Har ni såna här öppna visningar? Ska vi ta och... Förlåt? Har ni såna här öppna visningar och regelbundet? Nej, inte alls. Det är grupper som kan ringa till er och få det, eller? Få en bra dag, säger jag. Ja. Nej, men inte jättemycket. Det händer att det kommer in skolor ibland. Eller ni är nog den enda gruppen av det här slaget. Så det är jätteolika, men det är absolut ingenting att ha regelbundet. Så det är för få utvalda. Tomträttsinnehavaren, fastighetsägaren, är så intresserad av. Idag är det ju inte så lätt längre att sälja bostadsrätter till höga priser. Så att jag tror det har svarnat av då, va? Ja, och det är två saker framförallt. Dels att Stockholms stad vill ju såklart bygga så mycket bostäder som möjligt. Men att dra igång ett bråk och där politiker får dålig press, det vill de inte. För 24 bostäder. När man på andra sidan tunnelbanan har Slakthusområdet. Han visste att vi var där gratis. Jaha. Men det är det. Ja, ja, visst. Ja, nu blir det ibland. Precis. Men jag har bra lagspråk. Man kunde ha brus och det var... Ja. Det var en trolleri. Här behöver du inga instrument. Du kan lägga in instrumenten själv. Ja, det går, men det är inte lika kul. Måste man ha så här mycket för att spela? Nej, det måste vi ha. Ja. Så vill bara börja lite med fan. Det var en liten ingen aning. Ja, men det är mycket möjligt. De spelar in här. Ja, det var ju här som allting, alla stora produktioner gjordes. Men däremot är det många som har studios hemma för att göra demos eller för att komma ihåg idéer och sånt där. Abba, de har inte spelat in här. Abba var ju husband här från början. Och de spelar ju på Hepstars och allt. Man har ju sett. Alltså, när min dotter var liten, då spelade vi på ett band. SSL heter det, det är engelskt. Solid State Logic. Här hade du kanske sålt jättebra. Det är ingen musik här. Det är en massa knappar. Så inget digitalt? Ja, just det. Ja, jag hade rätt. Jag tänkte att han är en liten delägare. Han är en liten delägare. Jag tänkte på idéer så där långt. Känner du av den? Vi hittar.